Ja, nu ska vi prata om en bortglömd kartong och vad den kan leda till. inte minst innehållet i den. Jag har bjudit in Daniel Binban. Välkommen hit. Du har debuterat som romanförfattare. Konstigt nog. Ja, konstigt nog. nog. Ja, Normalt är man ju van att se dig som Överinden... in in <laughs> Och den har vi Museet och nu är du författare till den här romanen som heter Doktor B. Och Det är ju spännande hur bortglömda brev och allt möjligt som fanns i den här kartongen kan inspirera din fantasi. på det här sättet. Vad stod den här kartongen som du hittade? Nej, men, jag är uppvuxen i Spånga. Mm. Och, eh, eh, den har stått där på en vind under många, många decennier. Sen är det så att min pappa gick bort för några år sedan. Och till slut så tömdes det hela huset och min mamma flyttade. Och då tog jag hand om den här kartongen. Och det finns ju mycket gammalt bråte på en vind. Men den här kartongen var alldeles uppenbart att den var lite speciell. Och innehöll brev och förhör och olika dokument. Men du hade aldrig lagt märke till den förut? Inte speciellt mycket. Jag har ju känt till att det finns komplicerade saker i min familj men det är inget jag har varit speciellt engagerad i. Så att jag började läsa det här för mm. några år sedan och insåg att det är egentligen redan en roman innan den är skriven. I alla fall är det en ganska komplicerad intrig. Man hade säkert kunnat gjort en historisk bok eller en essay och sånt Men mm. den skrev sig nästan själv för den fanns där som en, som en berättelse. Och doktor B eh, var din farfar? Ja, han kallade sig så. Han var journalist, precis som du. Mm. Och då har man ibland en liten förkortning. Mm. Eh, så att han signerade sina artiklar, doktor B. Mm. Och eh, han kom till Sverige som, man kan säga flykting fast ganska privilegierad eftersom han var journalist och kunde fortsätta att skriva. Eh, och då skrev han för en schweizisk tidning. Han var ju son till en ett känd judisk eh, musiker, så han var ju stämplad som jude även om han själv ville konvertera och bli socialdemokrat och, och assimilerad. som man säger. Men han kom till Sverige och skrev vidare för en svensk tidning. Tyska tidningar fick han inte skriva för, som med den judiska bakgrunden. Men han skrev för en Schweizisk tidning med signaturen Dr. B. Och när var det här i tid? Ja, han kom 1939, mm. precis när kriget bröt ut. kan mm. man säga. Han hann ut, kan man säga. Precis. Och då började han skriva, och då blev det också, hittade du i lådan ganska stor dramatik. med det här skrivandet också. Ja, men en väldig dramatik, kan man ju mm. säga. Ja, men han skrev eh, små rapporter och stora artiklar om... Eh, om krigsutbrottet och om näringslivet i Sverige. Han intervjuade människor det fanns en massa intressanta människor i Stockholm. Stockholm var också en väldigt intressant stad just då. Jag vet inte om Sverige har varit så där jätteviktigt i historiskt sett för storpolitiken. Men under de där månaderna så var man väldigt intresserad av vad som skulle ske i Skandinavien. Tyskarna gick ju in i Norge och i... Danmark under början av 40, men Sverige gick man aldrig in i. Det Det kanske inte behövdes. Det de ville ha var ståljärntransport. Och, och de gick ju vidare. så att Den svenska neutraliteten bestod. Ju. Så att, men skammen är ju att vi släppte igenom Absolut. absolut. Här, Jag vill inte könmåla någonting. men mm. alternativet hade väl varit förmodligen mm. någonting mm. annat. Ja. Mm. Och, men min farfar var journalist och skrev om allt det här. Och intervjuade... Kollontaj en mycket stor eh, gestalt här i Stockholm. Ryska den första kvinnliga ambassadören mm. i Europa. Eh, men eh, sen drogs han in i nånting som man måste kalla en slags för att mm. han, han hjälpte då engelska spioner eh, med propagandamaterial. Men de här engelska spionerna ville spränga en hamn utanför Stockholm i Oxelösund för att egentligen tvinga in Sverige i kriget eller åtminstone stoppa de här transporterna. Och han röjde dem i ett brev till en, till en tyska eh, redaktion. Och det där har vi aldrig blivit riktigt kloka på. Vad ville han med det? Och Vilka var han stod i kontakt med? Det? Det var det han... osynligt bläck? Ja, eller? alltså det, det ni med den här, eller det lustiga, eller det absurda med den här lådan är att det är så att folk kan nästan inte tro att det, det, det räcker liksom med komplexiteten. Men dessutom skrev han det här brevet med osynligt bläck. Mm. Men det fångades då upp av eh, svenska postkontrollen och på det sättet åkte den här... Ligan, som den kallades, faktiskt, rickmanligan, Rickman för Secret Service. De åkte dit och lyckades aldrig spränga. Så att Med det här konstiga brevet, som kan ha varit en miss, ett misstag eller lite underligt så, så ja, stoppades någonting som möjligtvis skulle ha kunnat knuffa in Sverige -kriget. Det är inte så att Svenska historiker vet vad som skulle ha hänt, men man diskuterar det. Ju ofta. det där var en av de mera seriösa försöken att eh, mm. göra ett sabotage som skulle liksom störa den här neutraliteten. Och Vad hände med farfar? Han blev då eh, fängslad och dömdes. Mm. Och, eh, när han kom ut så var han statslös med denna judiska bakgrund. så att, Då var han i ett svenskt interneringsläger. Och, eh, så småningom dog hans hustru av man får väl anta utmattning. så Det hela är ju en mm. familjetragedi. också. Mm. Och din farfar, hur länge levde han? Han levde ju sen. Han blev senan, sedan eh, flyttade tillbaka så småningom till Tyskland. Det är inte alla i min familj som har velat göra sånt. Mm. Jag har ju massa släktingar i USA och England. Men han blev en väldigt, väldigt känd tysk journalist efter mm. kriget, mm. en av redaktörerna för Süddeutsche Zeitung. I München. Så att, men det är en helt annan historia. Mm. Det här är mer en berättelse om ett slut, mm. om denna familj i Stockholm. Mm. För Det här är en begränsad tid, som du ja, det är bara några månader. Du i lådan. Det är några Och, månader. Vad var din känsla? när du bara öppnar den där lådan och det bara väller upp en hel historia. Ja, oerhört märkligt när man då läser sådana här fruktansvärda små utsagor som någon eh, liten kort utsaga där någon för mig okänd person berättar att, att doktor B, så alltså Immanuel heter han, hans bror har blivit skjuten av Gestapo. Mm. Man förstår vilken press de var. Och de var ju instängda här i Sverige. Så att, eh, det är lätt att moralisera i efterhand och säga vad man borde ha gjort eller inte mm. ha gjort. Jag tror min berättelse är en berättelse om en slags skuggvärld där man inte riktigt vet vem som vill vad och vem som mm. är på rätt sida. Och det är framförallt så att det är lätt att sitta med vår tids glasögon och titta på det här. Verkligen. Jag menar, i, det Här får du ju leva dig in i. Det känner man ju att det är så viktigt med de här dokumentära Ja, breven. jag har försökt att liksom å ena sidan skildra något som är på riktigt. Väldigt, väldigt många människor är på riktigt i den här mm. boken. Rätt, rätt osannolika personer. Men sen har jag också skapat någonting som väl är själva det som gör det förhoppningsvis då till mer än en berättelse, mm. kanske till och med en roman. Så du kunde ju ha valt en helt annan väg. Absolut. Men du använder fiction för att fylla i, brukar jag säga, de här ja. vita områdena, känslor och tankar som man inte vet så mycket om. Dels det, och dels har jag skapat en slags dubbel natur, därför mm. att det finns ja, min, min far, farfar presenterar sig som tysk, men avslöjas omedelbart som judisk av denna intelligencia. I tyska kyrkan träffar han en liten osannolik dvärgliknande person som springer runt i tornet. och eh, eh, Han möter denna person gång på gång i gränderna. Han jagas, eller jagar, sitt eget, ja, sin dubbelnatur, denna lilla judiska pojke som så småningom sitter bakom en flygel gömd och spelar eh, eh, Mendelssohn känd judisk kompositör. På slutet spelar han pappans judiska psalmer. På på det är ju liksom lite grann en slags eh, dubbelgångaroman. Mm. Du, vi ska titta på lite... För du får berätta, för berätta, Det finns ju eh, bilder på det som låg i lådan. här. Vad, vad, vad är det vi ser här? Ja Det där är eh, det enda tecknet, eller det enda spåret för att han faktiskt hade ett jobb här i Stockholm, att han var redaktör för ett tyskt exilförlag. Mm. som hette Berman Fischer. Eller det, det, det blev efter kriget av de, eller var redan en av de stora förlagen. Det var så att de med familjen Bonniers hjälp lyckades eh, överleva eller övervintra. Ja, mer än så. De gav ut Thomas Mann och Stefan Zweig. Mm. Och det där var Stefan Zweigs postuma eh, berättelse, eh, "Schack", heter den på svenska, schack, schack det är kanske hans kändaste bok. Den kom ut här i första utgåva i Stockholm. Och Det märkliga är då att huvudpersonen i den, eh, i den novellen heter doktor B. Just det. Och det är denna, jag kan ju inte något annat än tro än att, att, att förläggaren berättade att han hamnade i häkte. Och, ja, det har jag inte nämnt, men han drog ju med sig ganska många fler. Hela eh, förlaget hamnade i häkte, särskilt förläggaren själv. Så att, eh, det är, jag ska inte säga att det är möjligt att bevisa detta, men varför heter huvudpersonen i Stefan Swags kändaste bok mm. Dr. B? Jag är mm. ganska säker på att någonstans måste man hämta en sån, ett sådant namn. Mm. Här har vi en, ett bevis har du förut på att, att han arbetade... Ja, alltså, jag visste ju inte riktigt hur jag skulle göra. Jag hade ju kunnat gjort en helt annan bok som bara består av eh, dokument, en slags mer arkivbok eller något sånt. där. Mm. Eh, tillsammans med förlaget kom vi fram till att det ändå var spännande att liksom, visa upp att det här är baserat på en verklig berättelse som nästan är osannolik. i sin... Ja, den är eh, märklig. Den handlar om Sverige och kriget men handlar också om ett människöde. och den handlar om osynligt bläck och mm. konstigheter. Och... Eh, den här, vi har liksom bara en litet efterord, eller jag har skrivit ett litet efterord som försöker placera in skeendet i verkligheten. Och det omges av liksom lite dokument och bilder på huvudpersonerna. Mm. Ska vi se, vi har bilder också på... du eh, ska vi se, du kom det kom mer där. Jag tänkte mer på vad Det där är liksom... Det handlar om Tyska kyrkan och Tyska kyrkans... Eh, eh, Ledning och Det handlar om att han faktiskt träffade denna Kollontai. Mm. De här personerna fanns ju i alla aldrig på riktigt. Så mm. att, eh, det var någon som påpekade att boken verkar vara nästan helt på riktigt. Mm. Det är den ju inte. Mm. Eh, därför att eh, Huvudpersonens eh, själsliv har blivit två personer. Mm. Så att Det är klart att det är en roman. det är en roman. Och det är en, eh, ja. Den konstnärliga friheten man måste ta. Ja, men, men, jag, men den här rätt är på nära. riktigt. Detta är då huvudpersonen, min farfar och hans eh, två... Söner. Det ena är min pappa. Din pappa ja. Det. Ja. det där är de var ju inte polska Warszawa. Han var placerad på olika ställen, som utrikeskorrespondent. Mm. så de bodde i Warszawa innan de kom till mm. Sverige. Och Här har vi också en bild på din farfar ja, och jag din tror farmor. att Det är eh, förlovningsfotografiet på mm. min farfar och farmor. Var hon som, jag vet så väldigt lite om henne. egentligen. Hon gick bort här i Stockholm. Mm. Ja, Spännande när man hittar eh, och kan försöka fylla i sen som du har gjort i din roman. Ja. Dr. B. Du, du eh, avslutar nu ditt arbete på Moderna museet ja, till och flyttar till, till London. Det gör jag. Ja. Och ska jobba med, du har sagt att du vill jobba närmare konstnären. Ja, men på vis sätt och vis är det... Jag har av olika anledningar varit chef för olika institutioner nu sen jag var ja, 20 år. Eh, det här är lite annorlunda. Det är inte en halv miljon besökare, och, och, och jättemånga, personal utan det här är en slags ateljé. Mm. Så att det kommer att handla om att producera konst. Det kan nog bli komplicerat på andra sätt, men det kommer att vara ett direkt arbete med konstnärer. Mm. Det gör man ibland som museichef också, men det är så mycket annat. Att grubbla men på. nu skulle du sammanfatta orden på Moderna Museet då. För varje chef som är på Moderna Museet har ofta satt sin prägel på den här ja, perioden. Men det tror jag att du får göra faktiskt. Jag, menar, jag har jobbat där med stor glädje. Det är ett mm. fantastiskt museum. Ja. Det är ett museum som är nästan lite. Ja, jag ska inte säga orimligt, men det finns anledningar till det. Sverige var inte med i kriget och sådana saker. var inte De svenska samlingarna, Nationalmuseum och Moderna Museet, är ju ofattbart starka. Mm. Lite starkare än vad man skulle kanske skulle kunna tro för små nationer. Högt upp i Skandinavien. Mm. Det... Men högt det, det är en av de stora samlingarna av modern konst i Europa. Och det handlar ju inte bara om Sverige eller Skandinavien. Det handlar ju om Matisse, och Picasso, och Duchamp mm. och Cindy Sherman. Jag har varit, eh, försökt att bygga vidare på detta. Mm. Och Det har varit en fantastisk tid. Mm. Och väldigt, väldigt många som besöker. Ibland för första gången så ser man hur man kommer i kontakt med konst. Ja, väldigt många barn. Jag tror att Museichefer brukar skryta om sina samlingar. Och så att det ingår i jobbet. Men det fantastiska med Moderna museet är ju den breda publiken. Mm. som har att göra med skolor. Och mm. Det är ju någonting som, som just detta museum var med och startade. Numera är det ganska normalt att man gör aktiviteter för barn och så. Men, men, men på 60-talet redan så tog man ju barnet som betraktare och skapare, av, mm. ja, som kreativ Person på allvar och, och Det är, till... är någonting som har fortsatt ända till idag Det är något minst väldigt, den där väldigt kul. Som ja. var så rolig. Ja. Men du, det finns också någonting du har varit djupt involverad i och som ju också är någonting som Sverige och många andra länder måste göra upp med. och Det är just det handlar just om det här, den judiska konstskatten som på många sätt hamnade ute i världen. och Nu så har pågår det för fullt att de här tavlorna och de här den konsten ska tillbaka till de ja, rätta ja. Man regerna. har ju hållit på med detta i stora delar av världen under, mm. under år och årtionden men man kommer aldrig bli färdig med det. där. Mm. Eh, vi som nation har ju skrivit på ett avtal som kallas Washington-överenskommelserna. Ja, eller principerna. som säger att vi som nation ska jobba med det här. Och Är man bara intresserad av vanlig juridik, så är det ju här preskriberat. Och det det ligger långt tillbaka. Och sen är det ju så är ju att... Eh, i skuggan av ett folkmord för det, är det, det handlar om, finns det inga räkningar och kvitton. Och det, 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 det finns bara sannolika och mindre sannolika fall. Och här I somras så nådde vi till slut fram. Vi hade hållit på i två år med experter i Tyskland. som gått igenom arkiv. Och, ja, vi kom fram till att vi inte kommer någonsin att veta med 100% i säkerhet vem som ägde den målning. Vad vi visste var att den kom till Sverige på ett problematiskt sätt. Mm. Så att vi var nog ganska färdiga redan för något år sedan. Att Den här borde inte vara här. Men mm. det är ju komplicerat därför att en felaktig restitution kallas det, alltså ett sånt här återlämnande, mm. kan på många sätt vara värre än ingen restitution alls. För att Den skakar om en, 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 ett utbyte med andra museer. Det kan ju få efterspel också. Man har ju återbördat, man har skänkt tillbaka eller restituerat konst, och sen har det visat sig att det var någon annan som ägde den. Alltså mm. Det är ju, det, det är ju liksom inte någon oförarglig värld. Här. Så det är vad ju hände väldigt... med den här senaste ja, till slut så sa Vi att vi visste att den inte hade kommit till Sverige på ett bra sätt. för att själva Galleriet som sålde den mm. hade tagits över steg för steg. av, ja, inte av inte några, den, den var inte liksom övertaget uppifrån av några nazister, men av en person som man får väl säga var en slags opportunist mm. som mer och mer och utnyttjade situationen att galleriets egentliga ägare hade varit tvungen att gå i exil. till Schweiz och en, till Frankrike. Judisk en judisk konsthandlare. Så vi visste att den var såld på ett... På ett ja, på ett felaktigt sätt. Mm. Sen kan man säga att den är inte stulen, den är ju köpt. Mm. Men den är köpt av någon som man kan säga har plundrat hela galleriet. Mm. Det var inte entydigt heller i början, men vi accepterade det, eller vi utgick från att var fallet, för det finns ett, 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 ett tyskt fall som är väldigt likt. Och där kom man fram till att ja, den personen hade i stort sett plundrat, eller var på väg att plundra galleriet. Mm. Men sen är det ju så att gallerier, de säljer ju konst som ägs liksom av massa människor. Mm. Jag menar, den... Så fungerar i gallerier idag också. Det är ofta konstnären som äger målningen. Hade det varit entydigt att det var konstnärens målning ja, då hade det inte varit lika klart att den skulle skänkas tillbaka till någon. Mm. Eh, Kokorska som är en österrikisk konstnär, det är inte en judisk konstnär. Det är inte någon som har plundrats egentligen på det sättet då. Men vi visste att den hade kommit till Sverige på ett felaktigt sätt. Sen handlade det om att ta reda på vem ägde målningen. Mm. Och det har vi ju faktiskt inte kunnat göra. Vi vet bara att den visades gång på gång och att den gång på gång kom tillbaka till detta galleri. Mm. Och till slut får man väl då säga att vi kan inte bevisa motsatsen. Den verkar ha kommit dit. Vi hade ju enormt gärna hittat ett slags tyngre bevis på att den verkligen tillhörde mm. denna gallerist. Det hade varit enklare att göra det. Annars är man ju lite oroad mm. för att det kan komma någon annan som säger att det var faktiskt vi som ägde målningen. Mm. Så lyckades vi få till ett slags jag kan ingenting om den här juridiken. Mm. Man säger att det är inte juridik, för det här är egentligen mer en moralisk fråga än en strikt affärsjuridisk fråga. Men till slut är det ju juridik, för att om någon annan kommer och säger att nej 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 nu har ni lämnat tillbaka målningen, men den var ju faktiskt vår familjs. Mm. Då skulle det kunna bli ett efterspel, och det har vi fall... Mm. ute i världen. Så att, och det är ett detektivarbete utan bevis ofta. lite märkligt är det och där har jag och en, en av mina föregångare Olle Granat lite grann insisterat på att det borde finnas en fristående instans inte för att vi inte kan begripa de här mm. frågorna själva men jag tror att det ska inte vara upp till den enstaka museichefen eller museeledningsgruppen att bestämma sånt här. Det här är faktiskt någonting som hela landet, det, det är ju inte vår konst det är ju inte Olle Granats eller kulturministerns eller min konst. Det är ju, vill vi ha konst i statlig, det vill säga hela folkets samling handlar om mm. som, som är oklar. Nej, det vill vi inte. Det får bli sista ordet och så ska jag säga du kom hit för att prata om din första roman Doktor B som vi har pratat om. Ja, tack.